dag. Idag är det min första video på min blogg och det är en samarbetsvideo. Och jag har inte gjort det här förut, varken filmat eller satt ihop eller redigerat en video. Så eftersom det är första gången så får ni ha lite tålamod med att det kanske blir lite konstigt ihopklippt. Men vi kör helt enkelt, för det är ett roligare koncept när man har bloggat och skrivit ett längre tag. Och så får ni kommentera här nere vad ni tycker och om ni vill ha fler sådana här videos. Mitt nya samarbete är tillsammans med Dateboxen. Jag kommer samarbeta med dem januari, februari. Och jag kommer då få deras månadsbox. Jag tycker det är ett jätteroligt koncept. Att man får en box varje månad som man ska utföra tillsammans med sin partner då helt enkelt. Och den här månaden var väldigt passande oss. Som många av er vet så kör jag Mama Shape på ett träningsprogram som är 30 dagar. Och jag ska berätta lite först om Dateboxen, tänkte jag. Man får hem lådan. Man får hem en manual som ser ut så här. Se om det blir fokus på den. Och sen så är det tema i varje låda helt enkelt. Och den här månaden är tema workout and make out. Det är dags för er date. Vi välkomnar ett nytt år om det är kanske ett och annat nyårslöfte. Oavsett om ni har lovat varandra mer kärlek eller nyttigare vanor så är januari månads datebox ett steg i rätt riktning. Den här månaden så har jag dem tillsammans med Instagram-profilen Dream Team Fitness tagit fram en date som ger er äkta träningsglädje, står det. PS, är du tveksam till att svettas och slita, då kommer du att gilla den andra delen av dejten desto mer. Så det är vad det står om den. Och sen så står det helt enkelt vad det är för innehåll i boxen. Och sen senare kommer det också hur man ska utföra själva dejten. Men jag tänkte visa vad som finns i den här månadens låda. Det är ju träning då som sagt. Så vi ska öppna den och se vad som finns i. Jag har faktiskt smygöppnat den lite redan. Vi ska kika. Kommer det så här tjusigt? Ska vi se om vi kan visa. Det är så här. Det är jätta såklart. Och först ligger då ett kit med body wash, shower gel och en annan body wash till. Olika helt enkelt från Veleda. Ska vi se om vi har dem i fokus. Se om de är i fokus. Jag vet inte. I alla fall. 3 stycken sådana. Sen är det en body oil. Som sätts också från. Från. Vi leder. Jag vet inte om det kommer i fokus eller inte. Antagligen. Så man ska massera varandra kan jag tänka mig. Sen får man ett par. Jag ska se vad det heter. En gummiband. Träningsgummiband. Sen fick man också ett olika kort. Det står partner 1. Ska vi se om det går. Partner 1. Och sen så står det på ett andra kort. Partner 2. Och sen så ett tredje kort där det står. Vågar ni? Så jag antar att det är liksom som utmaningskort eller liknande. Sen, nere i boxen, så fick man en varsin veckas gratis träning på Fitness 24/7. En spelbräda som man ska använda till dejten. Och den ska man använda under träningen, antar jag. Övningarna. Det är 7 stycken paus och 9, ska se. 9 övningar. Och här är vattenpaus, sen är det övningar, sen är det hungelpaus, sen är det kranpaus. Och då ska man då snurra den helt enkelt och sen så läser man i den här manualen hur man ska göra övningarna helt enkelt. Jag tycker det här verkar skitroligt just eftersom att jag just den här månaden också håller på att träna och så kan man kanske få igång mannen till att träna lite. Ja, så ser boxen ut och jag tänkte att jag skulle försöka spela in ett till sen när jag utvärderar. Vad jag tyckte och vad min man tyckte om det. Han vill säkert inte vara med i videon såklart. Men
diskutera lite om vad vi tyckte om den. Men det ska bli spännande att testa. Jätteroligt tycker jag. Så jag tycker gå in och läs på Dateboxens hemsida. Jag länkar här nedanför så att ni kan gå in och läsa mer. Och ja, det är viktigt att vårda relationen, speciellt när man har fått barn. Så det här är ett roligt och bra sätt att komma igång med det igen helt enkelt. Så in och kika på Dateboxen. Hej då!